Varmt välkomna till kvällens barnsnack nummer 38 i ordningen. I kväll så gästas vi utav advokat Jakob Lindgren. Varmt välkommen Jakob. Tack snälla, trevligt att vara här. Härligt att ha dig här. Du är ju advokat, du har en advokatbyrå, advokat Lindgren. Du är försvarsadvokat. Du är offentlig försvarare och målsägande biträde. Och er specialitet, det är brottmål och vård, boende och umgänge. Ibland brukar man förkorta det, jag har lärt mig, VBU. Men du har också, vad jag förstår, en hel del kunskap om LVU. För att när jag gjorde lite research på dig, Jakob, så såg jag att du har till och med undervisat i familjerätt på universitetet, familjerätt och straffrätt. Så jag tänker att de som är här idag, ni får verkligen passa på att ställa frågor till Jakob. Och för ordningens skull så vill jag då berätta att jag ska försöka fungera här som en moderator. Ni kan skriva i chatten om ni drar med kursen neråt, nederkant av skärmen. Så kan ni skriva där om man känner att man inte själv vill prata. Då kan jag läsa upp frågan, men Jakob kommer också se den. Allting spelas in, det läggs i efterhand ut på vår YouTube-kanal. Och det som gjorde att vi barn blev väldigt, väldigt intresserade av att få dig som gäst, Jakob. Det var ju din, bland annat din debattartikel i Svenskan. Men den har också publicerats i Södertäljes lokaltidning, eller hur? Täljenytt tror jag den heter. Precis, en lite friserad variant där, precis. Ja, just det, precis. Och egentligen när jag läste den så tänkte jag, och äntligen en advokat som faktiskt sätter ord på någonting som är lite kanske för vissa kontroversiellt. Och dagens tema är ju kriminella barn, offer eller förövare. Och med de orden, vi kommer ha din debattartikel lite grann här som utgångspunkt, men det är fritt fram att ställa frågor under resans gång. Vi håller på ungefär till 19. Ja, med de orden, Jakob, så kan du börja med att berätta lite grann. Jag är lite nyfiken på, hur kommer det sig att du blev jurist och sedermera advokat? Ja, jättetrevligt att vara här ikväll. Jakob Lindgren heter jag, som sagt, jag jobbar med humanjuridik och framförallt med brottmål. Det är ju egentligen där i som brottmålsadvokat, som offentlig försvarare, som är att jag på något sätt känner att jag får göra det som jag tycker är viktigt, när jag får säga saker som de andra inte säger, när jag får vara en, fortsätta vara en lite grann av en rebell. Om jag får vara personlig, så är det liksom det som jag tycker är intressant, att få lyfta perspektiv och frågasätta när de allra flesta tror att det är på ett speciellt sätt. Så tycker jag alltid att det finns en poäng med att vara, ja, opposition. Förhoppningsvis inte lika rebell och lika tonåringsaktig som jag en gång var, men ändå liksom att fortsätta och frågasätta saker och ting. Jag tror att jag blev jurist och advokat. Advokat blev jag framförallt för att jag tycker det är ett intressant relationen mellan enskilda människor och staten. Vad får staten, som ändå är stark, göra mot enskilda som inte är svaga? Jag tycker inte om det där med svaga människor. Jag har aldrig mött en svag människa i mitt yrkesliv och mitt liv överhuvudtaget. Eller jag vägrar att se dem så. Men däremot har jag träffat många personer i krångliga situationer som behöver tips och råd om hur de ska bete sig. Men jag tycker att det är intressant, den här relationen mellan staten och de enskilda. Och jag är väl uppväxt med en bild av att bli lyssnad på. Inte alltid få som man vill, men att alltid bli lyssnad på. Och det vill jag att, sen insåg jag att alla människor kanske inte behövde ha blivit lyssnade på det sätt som jag hade blivit och var van vid. Och då tyckte jag att det var viktigt att få fötter med det. Och det här är ju en grupp som kanske inte alltid blir så där oerhört lyssnande på, kan jag tycka.
de som är misstänkta för brott. Och framför allt så blir det, man blir ännu mer sårbar när man är barn. Det finns många perspektiv i det här, men jag ska inte säga att misstänkta har det svårare än brottsoffer och så. Men jag upplever att det kanske finns ett utrymme att prata om misstänktas. Man är inte dömd, man är misstänkt. Misstänktas rättigheter överhuvudtaget. Gärna nu som diskussionen sker just nu i samhällsdebatten kring barn, som också på något sätt blir ännu mera sårbara och utsatta än vuxna i den här situationen. Ja, för jag tänker att jag vill inflika där. Du skriver i din debattartikel att du menar på, om jag förstår dig rätt, att brottet människohandel borde också innefatta rekrytering av barn till kriminalitet. Kan du utveckla det? Absolut. Nej, men man får ju fundera på vem är den ansvariga i, vad är det som händer med rekrytering, vad är det som händer med organiserad brottslighet och det här som diskuteras just nu. Och det får man väl ha klart för sig, att det finns ju inga klara tydliga svar. Jag har inga svar och inga quick fix. Det är svåra frågor, har inte enkla svar. Men jag kan ju tycka, om man jämför då människohandel som sker kanske där målsägande är, dels är det ju människor som säljs till sexhandel, och sen är det ofta, då har jag stött på då kanske tiggare också, tiggeri, organiserat tiggeri, där man så att säga utnyttjar andra människor för egen vinning, och där man då väl på ett framgångsrikt sätt ändå har lyckats så att lägga ansvaret i människohandel, sexhandel där det ska ligga, inte bland de som säljer sig utan de som tjänar pengarna. Och också till exempel vid stora tiggerirättegångar runt människohandel. Varför är det då så att de barn som blir utsatta för det här, jag tycker att det handlar om att vara utsatt, att få transportera ett vapen eller transportera narkotika. Varför är det då så att det är de som plötsligt blir liksom bovarna i dramat? De är enkla att hitta, polisen kan se dem, man kan slå till, medan de som ligger bakom det här alltid kommer undan. Eller inte alltid, men mycket, mycket oftare i vart fall. Och jag tycker att det här är en fullkomligt rimligt synsätt, att barn som utsätts för att begå brottsliga handlingar och utnyttjas som barn för att de är barn och inte förstår bättre, är brottsoffer snarare än förövare. Och jag vet, och det här är ju ingen idé, jag skulle ju önska att jag hittade på det här själv, men det är inte min idé, utan det här har ju funnits idéer, diskussioner bland brottmålsadvokater. Jag har också pratat med någon polis som säger att vi försökte med det här. Vi försökte få en åklagare att åtala för människohandel, men de vågade inte riktigt. De tyckte inte att det föll riktigt så, som det står i lagstiftningen. Och jag tänker att det här är ju ett sätt att lägga fokus där det ska ligga. Sen kan jag väl ärligt talat tänka mig att skulle jag föreslå till de här 15, 16, 17-åriga, ofta killar, kan vara tjejer också, men ofta killar, och påstå att de är utsatta för brott och att de är liksom svaga brottsoffer, så tror jag kanske att de skulle bli mina största kritiker. Jag är inte alls säker på att de alls skulle hålla med mig. Nej. Men det är väl det jag försöker uttrycka mig i min artikel, att det liksom ligger i ett barns natur, att man kanske inte alltid som barn förstår konsekvenserna av vad man gör, och att vi som förstår vad det här leder till och vad det egentligen handlar om måste sätta ner foten och föreslå en förändring. Det är ju därför man använder barn i den här verksamheten, för att de går att manipulera. Nej, och det där tyckte jag var så himla. Jag tyckte så mycket om den formuleringen, och den var ju rätt sent, eller slutet på din debattartikel, men att vi som förstår behöver göra någonting åt det. Och då tänker jag exakt, det är precis, det är ju det. Vi
vuxna, vi behöver skydda barnen. Oavsett vilka barn det är. Jag tänker att det borde ju rimlighetens namn inte vara så att vi har olika typer av barn som har olika både rättigheter och skyldigheter, eller säga rättigheter då. Det är ju inte den ordningen vi har i Sverige. Men jag tänker, du skriver ju också, jag vill komma till det som, för det du pratar om här också, det är ju kriminalvårdens den här rapporten eller den här statistiken från 2019. 2020, 139 stycken häktade barn under den perioden. Och vad var det du sa? De var 15 till 17 år, och var det 80% som hade restriktioner? 90? Ja, och det ligger ju då högre än det vanliga snittet i och åldrar. Beroende på alla åldrar. Och det, i och för sig så, om man ska förklara hur häktning fungerar, så finns det lite olika grunder till att man häktas. En häktningsgrund, den vanligaste skulle jag tro att den är, det är den så kallade kollisions, för att man inte ska förstöra utredande restriktioner. En annan grund för häktning, det är ju återfall, att man återfaller i brott. Och om man ska förklara lite grann om vad skillnaden tror jag handlar om också, så att man är ärlig i det, så tror jag att en hel del vuxna personer som har varit häktade, kanske har begått brott många, många, många gånger, de kan bli häktade på recidivfara för att de riskerar att återfalla i brott. Den grunden är inte vanlig hos barn, för att de har inte varit med om, de har inte haft en lång brottskarriär med många, liksom, mycket återfall. Så därför, det kan ju också vara en förklaring till varför man ligger högre i procenten i restriktioner. Men det är ju fortfarande så att det är, barnen har restriktioner, och överhuvudtaget folk som är häktade har restriktioner. Och det här är ju mitt perspektiv. Jag är jättekritisk överhuvudtaget till hur människor utsätts för restriktioner som jag tycker är verkningslösa och som jag tycker så att säga inte är proportionerliga. Det är ett sånt stort ingrepp på människors fri- och rättigheter, och det ger så lite egentligen att ha restriktioner. Och det här tycker jag överhuvudtaget, och jag skriver också om det i artikeln, att jag tycker att det är beklämmande. Jag har inte skrivit det så, men jag tycker att det är skandalöst att man inte förklarar. I domstolen så skriver man aldrig varför man får restriktioner, varför det föreligger en risk för att man ska förstöra en utredning. Men får jag fråga en sak här, Jakob? Så det är ett problem som finns överhuvudtaget med häktade personer. Men det här blir ännu värre för barn. Alla problem slår ju hårdare mot barnen. Men Jakob, det här med att inte domstolen, anger inga skäl till häktningen. Vad är det specifikt för barn, eller brukar? Är det legio att det är på det viset att de inte anger skäl? De anger aldrig skäl. Okej. Okay. Person A är på sannolika skäl misstänkt för grovt narkotikabrott. Det föreligger kollisionsfara, och det intrång. Häktning uppväger det intrång och men som det innebär för den häktade. Punkt. Så det är ju skäl i och för sig. Men om man sitter som försvarare då och lägger upp argumentation för till exempel hur ska man kunna förstöra en DNA-analys som är skickad till Linköping? Hur ska man kunna förstöra en fingeravtrycksanalys? Hur ska man kunna ändra en telefon som någon har tagit i beslag? Och kanske lägger upp en hel del argument för varför man tycker att man inte kan förstöra den här utredningen, så får man ju aldrig något svar av domstolen. Mm. Och överklagar man då till hovrätten, då blir det ännu sämre. Då står det bara att överklagandet avslås. Advokaten får en timmes betalning. Så ser det ut. Och det leder till, nu ska jag inte komma, för det här är egentligen min huvudfråga som inte bara handlar om barn, men som slår ännu hårdare mot barn. Det här gör ju också, menar jag, att eftersom man inte lägger ut, man inte förklarar från domstolen varför man tycker att det är rimligt att låsa in och isolera någon i 2 veckor, 4 veckor, 4 månader, så finns det ingen praxis. Det finns ingen domstol, finns ett uttalande från 1952. Det är lika gammalt som min mamma.
där man har uttalat sig om vad kollisionsfara är för någonting. Eftersom man inte aldrig uttalar sig om varför det är rimligt att låsa in och isolera någon, så finns det inte heller någon rättspraxis. Så det är ingen som vet vad kollisionsfara är för någonting. Får jag fråga, hur kommer det sig att det inte har prövats? Hur kommer det sig? Jag vet, alltså, dels är det ju så att häktningsbeslut de omprövas ju ofta varannan vecka. Man blir häktad i 2 veckor i taget. Och då förfaller ju ett häktningsbeslut när det nästa häktningsbeslut fattas då med förlängning. Men jag vet inte varför det inte. Det är en bra fråga. Jag skulle gärna vilja att man från Högsta domstolen prövade vad är kollisionsfara och när kan man förstöra en utredning och hur ska man tänka? För det där vet inte. Alltså, man vet hur man brukar göra. Jo, men det är så här, det är flera inblandade och så här och så här. Man vet hur man brukar göra, men jag tänker att det är ingen som skulle acceptera att man dömer någon i ett brottmål utan att förklara varför. Det är ingen som skulle acceptera att man omhändertar ett barn utan att förklara varför och bemöter de invändningar som görs. Men det görs inte i häktningsfrågorna överhuvudtaget och det är en jättestor brist. Och där Jakob, där vill jag säga, jag vet inte om du såg att Angelica skakar på huvudet där. Oförståeligt, och jag brukar ju alltid så gott jag... Jag berätta för mig om jag har fel. Ja, men jag tänker i LVU som du ändå undervisar i LVU. Då är det ju flera stycken som de frågar, vad är det jag har gjort? Och vad är det så här? Då får de inget svar. Men sen har de kommit till förvaltningsrätten så här, de vet inte varför vi har tagit barnet. Så där, de har ingen insiktsförmåga. Och så blir det... Nej, alltså man kan ju alltid ha åsikter om en domskäl och att man inte håller med och de här delarna. Jag säger inte att det är jättebra i LVU eller i brottmål. Jag tycker det finns mycket att önska där också. Men det, på något sätt så är det ju ändå en... Där ska man ju ändå förklara lite grann hur man har tänkt. Jag frågar ju alltid domare på alla som jag får tag på kurser och sånt där. Varför ger ni inte skäl i häktningsbeslut? Och då blir de ofta tysta och så säger de att... Ja, det har vi inte tänkt på liksom. Det gör, så gör vi ju inte. Nej, men det tar så lång tid. Men det som är konstigt, Jakob, jag hoppas att det här barnsnacket, men framförallt din debattartikel, kommer kanske väcka någon tanke här hos dem som skulle kunna, man skulle vilja få det prövat som sagt. Men Sverige får ju faktiskt att ha fått under 30 år kritik som du skriver om i din debattartikel ifrån FNs tortyrkommitté, CAT, eller ja, CAT. Just när det gäller isolering av häktade barn. Mm. Och det är inte 3 år, det är 30 år. Och, jag tänker ibland så här att olika länder är kända för olika saker. Alltså, om man ska hårdra lite grann och spetsa till, Frankrike har sin mat och Brasilien har sin fotboll och så där. Sverige har sin välfärdsstat. Det är liksom utgångspunkten. Jag har bott i Sydamerika och det är liksom utgångspunkten om man ska hårdra lite grann. Att har staten hittat på det här, då är det något som är fel. Och sen kan man liksom, jag spetsar till det lite grann. Men, och då, sen kan man ju motbevisa det om de har rätt. Men i Sverige är det så att staten är liksom god. Och det är alltid utgångspunkten att har staten sagt någonting så är det antagligen, då är utgångspunkten att det är rätt. Säger åklagaren någonting så är det rätt. Säger Socialstyrelsen så här så är det rätt. Säger SOS så här, ja men då är det väl så. Exakt. Kan du säga det en gång till, Jakob? Jag har aldrig hört. Och det där känner man ju kanske, det har väl både för- och nackdelar med det där. Jag tycker att det är intressant. Jag tror inte att någon vill låsa in barn. Jag tror inte att någon vill omhänderta barn för att jävlas, eller om man ska uttrycka mig så att säga. Men jag... skulle ju kanske gick till, att domare gick till jobbet och tänkte, idag ska jag vara vakthunden för de enskildas mänskliga rättigheter mot samhället. Och det vet jag ju inte om de är. De berättar ju inte hur de tänker. Nej. Så jag vet ju inte nej. Om det är så. Men du, jag tänker,
Det blir så på. Vad tänker du, Jakob, för det här med, det skriver också om det här med tuffare tag mot barn. Vi måste låsa in och vi måste ha barnfängelser, höll jag på att säga. Och hur tänker du kring det då? Det är kanske en lite, man kan nästan förstå svaret, men ändå, hur tänker du kring det? Alltså det är ju jättesvårt. Jag gillar inte fängelse för någon, men jag har inte kommit på någon bättre idé heller. Så att det är liksom, det är inte så himla lätt. Alltså jag brukar säga bland de mest hjärtskärande samtal man får ibland som försvarsadvokat, det brukar vara från, man får ganska mycket hjärtskärande samtal som advokat när man är humanjurist och jobbar med vårdnadsmål eller LVU eller brottmål och så. Men det som sticker ut, tänker jag, ja, missförstå mig, pappor och storebröder som ringer. Pappor till mina klienter och storebröder, om man ska generalisera. De har kanske haft ett brokigt förflutet, de är dömda för brott. Och nu har sonen eller lillebror fått sitt första fängelsestraff. Och då kan de ringa och vara liksom förstörda. Bli bättre för min son än vad det blev för mig. Jag ser var min son är på väg, eller jag ser var min lillebror är på väg någonstans. Men nu förlorar vi liksom hoppet, för nu blir det anstalt och nu blir det som en kursgård här. Alltså det är ju som en konferens i brott. Nu nätverkar man, nu knyter man alla kontakter och nu lär man sig allting om hur saker och ting ska gå till. Och det där är ju, det ska man ha klart för sig, att häkten och anstalter är sådana ställen där man kan nätverka och knyta nya kontakter. Jag sa inledningsvis, och jag kan ju också liksom upprepa det, att jag har inte kommit på något bättre alternativ riktigt heller. Alltså jag kan inte säga att man kan ta bort fängelsen. Jag är inte riktigt så naiv, är jag ju inte. Men det har ju stora problem att hamna på anstalt och få hårdare tag. Alltså, jag tror, och det handlar inte om juridik, ni får kalla mig för naiv, men jag tror att jag har rätt. Jag tror att alla människor vill ha bekräftelse och bli sedda. Och jag tror att de allra flesta vill i första hand bli älskade och omtyckta. Det är den bekräftelsen alla människor vill ha. Och kan man av någon anledning inte få det, då måste man hitta annan typ av bekräftelse. Och i värsta fall så är det bättre att bli att folk inte ens vet vem det är. Så att man behöver, vi människor behöver bekräftelse, det är mänskligt. Då tänker jag att man ändå måste försöka hitta bekräftelse på annat sätt än att bli bekräftad genom att folk är rädda för en. Sen hur man gör det, alltså det är lätt att säga, och vad innebär det i praktiken, men jag tror att hårdare tag är inget quick fix. Det är liksom inget enkelt. Jag tror man ska vara, vad vet jag är ju bara advokat, men att man ska vara liksom, man ska bry sig, man ska vara hård, man ska vara tydlig. Man får inte lallas med liksom. Det finns ju också, kanske man ser i förhör poliser eller socialtjänst eller som liksom, ja, som är mesiga. Och det Men du funkar ju vet, inte, men att det ändå finns en omtanke, finns en kärlek, får man använda de orden? ja. Men du Jakob, jag tror att jag laggar lite, men jag pratar på här får vi se. Du skriver ju din debattartikel om, som du ser det, så vikten utav att de här barnen blir betraktade som brottsoffer. Det är inte bara viktigt här och nu, utan du menar ju på att det faktiskt också har bäring på vilka val de kanske gör senare i livet. Hur menar du då? Kan du utveckla det? Det laggade en del, men jag tror att du sa att det var, vad är det liksom för förutsättningar för att välja rätt väg i livet efteråt, hur man blir behandlad. Alltså, hamnar i utanförskap, känner att man inte blir förstådd. Och jag kan inte utvärdera om
det är rätt eller fel. På något sätt är det ju liksom lite grann som man beter sig själv, blir man behandlad också. Det är ju inte så jätteenkelt, men att man uppfattar det som att det finns ett utanförskap, att det kanske inte finns förväntningar på att det ska gå bra för en, utan att det är mera förväntningar om att det, man ska misslyckas. Och jag tror att människor lever upp oftast till de förväntningar som ställs på en. Har man låga förväntningar så lever man upp till dem. Har man lite högre förväntningar så kan man också leva upp till dem. Även om det återigen är svårt. Blir det för höga förväntningar som man inte kan klara, då faller man på det. Men jag tror att hela tiden bli behandlad med hårdare tag, som att man är en brottsling, som att man är, gör, att man är fel. Man gör fel. Det liksom blir mera, jag är rädd för att det blir mer en uppfyllande profetia. Jag bodde i Brasilien, sa jag. Jag bodde i Sydamerika, i Brasilien jag bott i. Och jag tänker, det var 20 år sedan jag hörde om en föreläsare i psykologi på ett universitet i Brasilien som har ganska mycket gatubarn. Och ofta är det så här att man, gatubarnen går och tvättar vindrutan vid stoppsignaler. Och för att få pengar då, och kanske sälja tuggummi eller sådär. Och då finns det barn som säger, när jag kommer fram och ska sälja mitt tuggummi eller när jag ska tvätta vindrutan, så vevar de upp rutorna. Det var på den tiden man vevade upp dem då, för att de tror att jag ska råna dem. Och det är liksom ingen poäng. Jag försöker sälja mitt tuggummi, jag försöker göra min tjäna pengarna, men alla behandlar mig i alla fall som en rånare. Så efter ett tag känner jag att det är ingen poäng att jag ska hålla på och sälja mina tuggummi. De tycker i alla fall att jag är en rånare, då kan jag lika bra bli det. Och jag tror att de här hårdare tagen inte leder någon vart så. I alla fall inte med barn. Jag kan se debatten som följer på min debattartikel på Svenska Dagbladet. Man liksom, det är någon som liknar, jag kan inte peka ut någon, men det är någon som liknar det med att, liksom, hur man dresserar en hund. Och då kan man ju fundera vad barnperspektivet tog vägen. Ja, men det är jätteallvarligt, och jag tänker, är barn bara söta flickor i jag tänker, barn är barn, man får göra ett val, man måste göra det här vägvalet för barns rätt, även för de barn som, ja, hur ska man uttrycka det då, som man kanske inte tycker det är så där jättetrevliga och tacksamma. Nej, men jag tänker det här, det är väl det du säger här nu, Jakob, att nu, jag tror att det laggar igen, men det här med att vikten av att barn är barn oavsett, och att om vi redan från det vi hör på tv nu, det är ju faktiskt, och jag vet inte vilken den yngsta klienten du har haft, men det går ju ner i åldrarna. Det var ju någonting som Karin Götblad, tror jag, alltså för detta, eller hon är polismästare nu fortfarande, men de pratade ju om att de hittade, polisen gjorde tillslag, då var det ju en 12-åring eller vad det var, med något skarpladdat vapen i bilen, eller ännu yngre. Och jag tänker att det finns ju inget hopp för de här pojkarna och flickorna om de bara är brottslingar liksom redan från början, utan att de ens är fällda i domstol, tänker jag. Men du sa någonting annat. Karin Götblad är väl förskollärare i början, tror jag. Jag vet inte om det är hon som har sagt, men en del förskollärare säger att vi kan se redan på förskolan vilka barn vi tror kommer att trilla dit eller hamna på fel väg. Och är det så, kan man ju fundera, varför händer ingenting? Nej, men exakt. Men du, jag tänker på någonting som du sa. Och om det är någon som vill ställa frågor, så gör gärna det. Jag ser att du har unmutat dig, Angelica. Är du beredd på med någon fråga? Men jag tänker lite så här, men den där polisen som blev skjuten i Göteborg, och mamma gick hela tiden och bad om hjälp, och till och med att de kunde få pengar för att skicka hem till hemlandet så där, innan olyckan eller brottet händer, men, och de gör ju inget då. Det är också så här, förtvivlad förälder. Och man inte kan ens få, det finns ju ingen hjälp att få, fast man ser att det går åt det hållet. Hur tänker du kring det? Det är
Det är jättesvårt att svara på och jag vet inte riktigt vad jag ska säga liksom för klokt. Jag känner inte till riktigt detaljerna kring det du förklarar heller, men jag tänker att det... Jag vet inte riktigt vad jag ska svara på frågan, om jag kan Nej, men säga jag något riktigt. tänker, Jakob och Angelica och alla andra här också, det här mordet som skedde alldeles nyligen här, där en 15-åring sköt en annan 15-åring och där man nu precis skrev, det här är ju media, jag vet ju inte heller, men där framgår i alla fall att de hade lagt ett omedelbart omhändertagande på den pojken, men om hade inte, jag vet inte hur det kommer sig, men eller om man var på rymmen från ett HVB, men jag tänker Angelica, det som du kanske tar upp här, det är väl det här att insatserna från den myndighet, då socialtjänsten, som ska vara stödjande och hjälpande enligt socialtjänstlagens portalparagraf, där kan man ju fundera lite grann på hur bra det går med den saken, med tanke på den utvecklingen vi ser i samhället. Ja, det går ju ofta till så att i samband med att ett barn frihetsberövas, först anhålls man av ett åklagarbeslut, man kan gripas av polisen, man anhålls på beslut av åklagaren, så kan man häktas av tingsrätten. Så är det ofta så att när det gäller de som är under 18 år så finns det ju också, då fattas det ju ett beslut om ett omedelbart omhändertagande enligt LVU och sen verkställs inte det där beslutet för att man är häktad och sen har åklagaren och socialtjänsten kontakt och sen har man inte barn häktade så där jättelänge. Ja, allt är relativt, men inte kortare tid i alla fall än vad man vuxen skulle ha. Och sen häver man häktningen och då verkställer man omhändertagandet. Och så hamnar man på SIS. Så det är väl ett ganska vanligt tillvägagångssätt. Och då har jag också då ställts inför frågor från föräldrar. Att Jakob, du som är förälder, skulle du hellre vilja ha ditt barn på isolerat på ett häkte eller skulle du vilja ha dem tillsammans med ett antal andra ungdomar på SIS? Och det är kanske inte en enkel fråga att svara på Nej, heller. Även nej. om det så att säga finns mer, liksom ska ju finnas mer, det är mera frihet på SIS och mera kompetens kring barn och ungdomar, självklart. Så att det inte är, man kan, SIS är kanske ett annat ämne att diskutera, men det är ingen, det är, min poäng är ingen, inte idag i alla fall, någon kritik mot SIS så. Men då kommer ju den här kontakten av nätverkandet och så som kanske som föräldrar kan vara oroliga för. Jo, precis. Jag ser lite frågor här Jag skulle ju säga det. i Ja. chatten. Ja, precis. Lumpen kanske vore ett bättre alternativ än fängelse, skriver Malin. Vad säger du om det då, Jakob? Ja, jag har inte gjort, ja. Det kanske vore rimligare, absolut. Struktur, lite ordning. Jag har inte gjort lumpen själv, det handlar inte om mig då, men jag tänkte ofta i mitt vuxna liv att man kanske skulle ha gjort lumpen, kan man ha lärt sig att bädda sängen på ett bättre sätt eller att få en gemenskap. Men alltså vi vet ju att barn mår dåligt av och riskerar sin psykiska hälsa av att isoleras, det vet vi. Då är det ju bättre med lumpen i så fall. Föräldrar måste ha koll på sina ungar och vara där för ungarna så att de inte blir kriminella. Ja, jag håller med och jag tror att föräldrarna också naturligtvis spelar en jättestor viktig roll. Och många barn som man träffar med som har liksom ett, vad står en lagstiftning, socialt nedbrytande beteende eller hamnar i kriminalitet, de kanske också har problem och bekymmer hemma. Och sen vet inte jag vilken insyn och kontakt man får på djupet med föräldrar när man är försvarsadvokat. Men jag träffar också, tycker jag, en hel del föräldrar där jag inte kan se att det är någonting som brister så att i hemmamiljön heller. Man kanske har två barn eller tre barn och det går utmärkt för två av dem och det går sämre för det tredje. Så att det är klart att föräldrar är jätteviktigt. Och det är ju så att säga en förebild för barn och ungdomar. Däremot så måste vi kanske ha en beredskap och fundera på ska vi göra då om föräldrar inte klarar av det här ansvaret eller att
Det är också erfarenheten från LVU. Jag har ju varit notarie i sista året i länsrätten också innan det blev förvaltningsrätt. Så jag jobbade ju på domstol med att pröva de här målen. Där det ibland är så att föräldrar klarar inte av det ansvar som man kanske skulle önska att föräldrar skulle kunna ta. Men ibland i vissa situationer så kan man också se föräldrar som jag tror egentligen gör precis så gott de kan. Men ställs inför en utmaning som blir alldeles för tuff. Så att det är så någon som har mer kunskap av sociologi eller vad det handlar om, så att säga, hur på vilka som blir viktiga förebilder. Jo, nej men det, och jag tänker du säger sociologi och då tänker jag på nästa fråga. Har en socionom, eller jag tänker socialsekreterare kanske, som du, när du ser ju dem, du träffar ju på dem i rätten, tänker jag. Kan du göra någon sån här bedömning av, vad tror du att har de tillräcklig kompetens och kunskap? Alltså när det gäller brottmålsklienter eller när det gäller... Ja, då tänker jag kanske då specifikt på det som ni är specialister på din advokatbyrå, just det här med vård, boende och umgänge kanske. Är det sakliga och objektiva utredningar? Om jag säger så här, jag har jobbat lite grann med frågan bortförande av barn internationellt, och då har jag varit på konferenser utomlands och träffat kollegor. Jag träffade till exempel en familjerättsadvokat i Nederländerna. Hon kunde liksom inte riktigt förstå. Hon visste väl inte så mycket om Sverige. Jag vet inte någonting om detaljer i Nederländerna heller, men vad jag förstod så gjordes utredningar då av utvecklingspsykologer. Gjorde du det i Holland? Ja, Nederländerna. Det var hennes erfarenhet. Sen tror jag också att man... Det var, jag kan inte svara på om man alltid gör det, eller så. Jag är liksom ingen speciell, men dels det var det. Och sen, det är så intressant när man får träffa internationella kollegor, när man tror att det är så bättre, mycket bättre i Sverige, så får man kanske för sig att det kanske inte är riktigt så. Där vet jag, tror jag också att domaren träffade under en hel dag ett barn själv. Och pratade med barnet, och man resonerade tillsammans med psykologen då, och det här kunde hon liksom inte förstå, hur man kunde fatta något beslut om barnet utan att de fick komma och berätta själv eller prata med dem på något sätt. Och jag sa väl lite grann så där som jag sa att en del jurister är ibland, att man bara tänker på det som sin egna perspektiv. Och jag tänkte att men det är min reflektion direkt var ju att varför ska barnet sätta sin situation och ta ställning mot sina föräldrar eller för eller mot en förälder? Det, kan det vara rimligt? Och där är ju alltid en balansgång. Men ja, min kollega från Nederländerna log och så sa hon att ja, du har ju vissa poänger, men jag kan inte förstå hur en domstol skulle bara fatta ett sånt här viktigt beslut för ett barn utan att man har träffat det där barnet. Och där vill jag inflika, faktiskt jag måste göra det. Vi har haft Per Granqvist, professor i psykologi, och Tommy Forslund, doktor i psykologi. Tommy Forslund har skrivit den vetenskapliga publikationen Attachment Goes to Court. Och den har skrivits av ett konsensusyttrande. Det är 70 stycken utvecklingspsykologer som pratar om att anknytningen används felaktigt, riskerar att användas felaktigt i samband med domstolsförhandlingar, vårdnadstvister till exempel. Och i Sverige, det finns ju det här som du säger med att de ska ha, eller i Nederländerna, att de har en psykolog som är med. Det händer ju inte ens i Sverige, skulle jag vilja säga. Jag kan ju inte, alltså jag har ju träffat alla möjliga, så jag tycker att det finns jättekloka familjerättssekreterare som har jättelång erfarenhet, och det finns kanske de som man har lite mer åsikter om deras utredningar och sådär. Men jag tänker om man då försöker bortse från liksom den personliga delen av erfarenhet, så kan jag väl bara titta på vad man lär sig på, vad en socialsekreterare är utbildad i liksom rent akademiskt. Jag ser inte att det handlar om
anknytning eller utvecklingspsykologi eller de här frågorna, utan att det kanske, sen kan man ju ha, man kan vara kurator, man kan ha vidareutbildningar, man kan ju vara psykoterapeut, och man kan ju vara oerhört långa utbildningar och jättelång erfarenhet. Men om man då bara tittar på, så att säga, vad är det man läser och vad är det, så uppfattar jag det, och då får väl någon säga emot mig om jag har fel då, men att det framförallt handlar om liksom mer den, ja, men en statsvetenskaplig utbildning grundad på, jag menar, hur ser välfärdssystemet ut, vad finns det för bidrag och vem gör vad, och hur kan man sälja bistånd och sådana saker, med de här oerhört svåra frågorna om vad som är bäst för ett barn i en konflikt. Ja. På tal om det, så det här med, det är några frågor där, ser du. Det här med, Malin frågar om, ser du, Jakob, någon skillnad inom stationstecken på en advokat i brottmål och en advokat vid LVU? Ja, alltså framförallt, precis den frågan jag tänkte att det här var spännande, den här vill jag svara på. Jag tänker, som en advokat handlar ju alltid om att man ska företräda sin klient och lägga fram sin klients intressen och, så att säga, ge domstolen så bra underlag som möjligt för att sedan fatta sitt beslut. Så det är ju på något sätt samma utredningarna, så är det ju jätteintressant. Och jag tänker ofta på, om man tänker att en tingsrätt i en brottmålsrättegång ska bevisa då vad som är styrkt bortom rimligt tvivel. Det är ju, först är det ju helt olika beviskrav, och det är väl rimligt liksom. Det finns ett jättestarkt beviskrav för om staten ska döma en vuxen människa eller ett barn för brott. Det är liksom ett beviskrav, och sen är det en skyddslagstiftning för barn. Då kan man inte ha samma beviskrav. Så är det ju. Så det tycker jag inte är märkligt i och för sig, att man till exempel kan bli frikänd från ett brott mot ett barn till exempel, men samtidigt att barn har en rimlig utgångspunkt. Men om man tittar på en utredning där egentligen är skriftligt förfarande i ett LVU, där socialtjänsten själv lägger fram sin utredning som väger jättetungt i en muntlig förhandling om LVU, och där domstolen väl oftast går på, de naturligtvis oftast går på socialkomma och läsa upp 13 sidor PM, promemoria från en polis. Och så skulle man inte frågasätta det, man skulle inte ha vittnesbevisning, utan man skulle liksom, man ser, det är ändå två myndigheter, socialnämnden, socialtjänsten och polismyndigheten. Då skulle man ju aldrig godta, skulle ju till och med avvisas. Ja, nu är det lite nya i en allmän domstol, i alla fall fram till ja, i somras. Att det på något sätt handlar om att även om beviskraven i andra ska vara det, så kanske jag inte upplever, eller jag upplever inte att LVU-prövningen blir lika rättssäker. Jag kan ha, som ni har hört, många invändningar mot rättssäkerheten i brottmål, men rättssäkerheten i LVU Jag tänkte fråga lite. Ja, men det var en socialhandläggare som, alltså, hon gick all in för att vinna i förvaltningsrätten. Och så var det någonting som man frågade, men vill du verkligen att föräldrar ska få träffa barnet överhuvudtaget? Ja, det verkar ju inte så som du betedde för förvaltningsrätten. Ja, men jag var tvungen att vinna för att mamma var under utredning, polisutredning. Och jag tänker, det är väl bättre att man gör en utredning och kommer fram till att föräldrarna kanske inte har gjort det här, att barnet har gjort en höna av en fjäder. Och så kan man lägga ner polisutredningen. Men man ljuger väl inte och vinner förvaltningsrätten för att det finns en polisutredning. Så sen, ja. Jag tror man, om man säger så här, jag tror man får vara väldigt försiktig med tjänstemän och företrädare för staten och samhället som har en känsla att de vill vinna. Ja. Jag tänker med att man, ni får väl
anklaga mig för att kasta sten i glashus. Jag tycker inte om advokater som bara vill vinna heller. Men jag kan på något sätt också ha större förståelse och överseende med advokater som liksom företrädare för enskilda som vill vinna en tjänsteman som har en hel polismyndighet eller en hel socialtjänst bakom sig. Då handlar det ju om att man måste ha den här objektivitetsprincipen som följer med det statliga liksom ansvaret som att vara. Jag sa inledningsvis att jag tycker inte om uttrycket om svaga människor, men maktförhållandet är ju inte Maktförhållandet, ja. jämlikt mellan en socialsekreterare och en förälder. Nej, och vet du vad jag tänker? Jag skulle vilja bara lyfta in där, för som Frida här i chatten har skrivit, varför ska Sverige se alla barn som ett problem? Varför ska socialtjänsten kunna plocka barn från sina hem hur som helst? Och varför ska, nu ska jag säga, inte kunna säga till om någonting? Varför ska SOS alltid leta problem på barnet, och varför vill SOS få alla barn och unga att må dåligt och tro att det är fel på barnet? Och det här tycker jag, Frida, jag ser ju, du är en ung människa, så att du pratar ju utifrån en ungdomsperspektiv, och det är en jätteviktig, många viktiga frågor. Vill du utveckla, Frida, och passa på att fråga Jakob och berätta lite hur du tänker, om det är okej för dig? Alltså, jag har inte direkt några mer frågor. Nej, jag förstår. Men du känner ändå, det är jätteviktigt. Men ja, förlåt. Men det enda jag tycker är en viktig fråga där, varför Sverige ser alla barn som ett problem. Och varför SOS ska kunna styra så himla mycket. Och splittra på familjer och flytta barn hur som helst. Och varför, alltså, det inte händer någonting. Alltså, varför sätts det inte stopp för det här? Nej, det är en jättebra fråga och det är ju alltid det här att man hamnar i ett gränsland. Det finns ju fall då socialtjänsten måste liksom reagera där barn far illa i hem och där man behöver liksom placera barn någon annanstans. Men man ska ju också komma ihåg att man kan inte gå hur långt som helst och bara säga att det här är en skyddslagstiftning så vi behöver inte så mycket bevis. Utan det liksom ligger ju en annan vågskål att, och då handlar det inte om någon föräldrarätt som det kan visa för att föräldrar har rätt till sina barn, utan det handlar ju om barns välmående och vad som är bäst för barn. Att få hjälp och stöd i den familj man är eller att man inte hamnar, så att säga, att man får hjälp och stöd utifrån en förutsättning att man ändå tror att man vill hjälpa och tror att det här ska lyckas på ett bra sätt och att man ska kunna få liksom bli något bättre än Jag vad tänker, situationen Jakob, är nu. jag tänker, Frida, den här frågan, jag tycker det är otroligt bra att du lyfter den. För hur kan det här fortsätta? För i sammanhanget så vill jag då ta upp till exempel då vad IVO i sin rapport från 2020, i februari kom det en rapport som ger vid handen, och nu nästan, det är inte så att jag citerar ordagrant, men ungefär så här. Det handlade då om alla de anmälningar som hade kommit in avseende barn och unga socialtjänsten. Då fann Inspektionen för vård och omsorg brister i 67% av fallen. Och då ska vi ju komma ihåg att det var ju många olika typer av fall. Men de skriver också i sin rapport att man ser att socialtjänsten är ovilliga att ta till sig kritik och vidta bättring. Två, att trots kompetenshöjande insatser så ser man inte någon reell förbättring där. Och som slutkläm så säger då IVO i sin rapport att på grund av det här då med kompetensbristen och att fel bara får fortsätta, så att säga, gör det att deras utredningar riskerar att bli rättsosäkra. Och ännu allra sist så skriver de, det här gör att barn riskerar att fara illa och till och med mista livet. Och alltså, då kan man ju fråga sig då, Frida, ja, hur kan det få fortsätta?
Och som Malin skriver i chatten här, hade en polis utrett då på det här sättet och fått sån enorm kritik att polismyndigheten skulle få det, då skulle det vara, som hon skriver, ett väldans liv så att säga. Men jag får en känsla av, ungefär om vi återgår till det Jakob du skriver om i din debattartikel och Frida, det som du tar upp, och Malin och Angelica ni har tagit upp. Ibland kan jag, nu är jag lite provokativ här, men ibland kan jag känna att barn är, de är ibland att betrakta som möbler. Man bara flyttar runt dem och lyssnar inte alls på dem. Väldigt primitivt skulle jag vilja säga att vi ser på barn i många sammanhang. I det här samhället som du säger där Jakob, vi ändå tycker att vi har ett väldigt fint välfärdssamhälle och så. Men som du också sa inledningsvis Jakob, det här med att staten mot den enskilda medborgaren, man står sig ju slätt alltså. Och barn ännu mer slätt. Ja, och jag tänker att det här är ju de alla som... Det med stor ödmjukhet som jag liksom ser de här oerhört svåra valen och i, alltså utredningen och val och beslut som man måste fatta liksom i socialtjänsten i det här exemplet. Då. Och det är ju oerhört svåra bedömningar och ofta liksom i ett inledningsskede så är det också beslut som måste fattas ganska snabbt. Mm. Och då tänker jag generellt, och det tror jag inte någon kan vara emot eller är emot, att då handlar det om att dels så handlar det om att när man fattar snabba beslut på naturligtvis bristfällande, liksom bristfälligt underlag, för det måste man kunna fatta beslut så här med ett omhändertagande. Det händer någonting och då måste det finnas en beredskap att fatta ett snabbt beslut. Men då måste man också kunna vara ödmjuk för att ompröva det här. Exakt. Det tror jag är viktigt. Och, liksom, och också att man inte då blir hängd eller liksom uthängd. Eller så att, men det, utifrån det här, de här informationen där, då så gjorde vi ett sånt här ställningstagande. Men nu har vi lite mer... Liksom, och det var riktigt. Men nu så har vi kommit fram till att när vi har utrett det här mera så handlar det om att vi kanske får ompröva saker och ting. Sen ställer det ju oerhört höga krav på kompetens bland människor som ska fatta de här jättesvåra besluten. Men om jag får inflika lite där bara. Mm. Men nu har vi gjort så att socialen, de är så här, de kastar så mycket skit så något fastnar på väggen typ. Och så får de igenom LVU, genom förvaltningsrätten. Då använder de ju alltid rätt. Ja, men det är ju förvaltningsrätten som har dömt det här. Så de är helt oskyldiga. Mm. Så då kan det inte ändra sig, för det är förvaltningsrätten som har dömt den här vården. Alltså jag tänker, det är lite förmätt för mig att sitta och uttala mig under rubriken varför frågar ingen mig hur man organiserar sig och sådär. Men jag tänker ofta att ibland så blir det också så att först har man någon insatsgrupp. Du får ta det för vad det är. Jag jobbar inte på socialtjänsten, jag har aldrig gjort det. Men jag stöter ju på dem så att säga. Där man har, först kommer man till någon snabb insats, en akutjour. Och sen ska det där lämnas över till någon annan ytterligare. Och sen ska man utreda. Och sen när utredningen är klar, då ska man, har man en placeringsenhet som ska göra sitt. Och så händer det inte så jättemycket förrän man väntar på att förvaltningsrätten ska säga sitt. Och är det någon som har överklagat sen, så då är det ju... Då ska det till kammarrätten och det kan ta ett antal månader. Så man liksom inte kommit igång riktigt. Så kommer man att träffa något barn som sitter på ett HVB-hem och har liksom kanske tagit från en destruktiv miljö. Men sitter nu i en villa någonstans på ett HVB-hem och har inte gått till skolan på 3 månader. Exakt. Mm. Och hur man gör, hur man löser det där och hur man ska göra det vet jag inte. Men jag tänker att om man som samhälle placerar ett barn, då har man ju också ett oerhört ansvar för att det här blir bra. Då har man liksom tagit över ansvaret på ett annat sätt och då behöver det där bli bra. Och då, i praktiken så innebär det svårt att få, tror jag, fortfarande familjehem. Det är svårt att hitta liksom, man har inte jättemånga att välja mellan, utan det ska gå snabbt och få placeringar. Så att det är svårt, att det är problematiskt. Men, och det får man nog ha insikt för, att det är
svåra val. Annars så tror jag att man kan vifta bort kritiken ganska enkelt om man liksom inte förstår problematiken. Men problematiken att det är svårt att ställa utmaningar på samhället som tar hand om barn, som omhändertar barn, det kan ju inte konsekvensen bli att det får bli lite hipp som happ för att det är så svårt. Nej, och jag tänker så här. Nej, och jag tänker också så här att det finns något sånt här uttryck att en dom är aldrig bättre än dess underlag. På tal om det som du, Angelica, säger att man säger, det tycker jag att vi ofta hör i barn. Ja, men det där barnet är omhändertaget LVU och det har gått via förvaltningsrätt eller till och med kammare. Så då är det ju sin ordning, så att säga. Men eftersom förvaltningsrätt, kammarrätt anlitar ju, så att säga, de ser ju på, ska jag säga, socialtjänsten som en expertmyndighet. Och har ju inga skäl då att vidta någon egen utredning, så litar de ju på det som de här experterna, socialtjänsten, säger. Men precis som du säger, Jakob, om det aldrig är så att man får kalla in vittnen och så vidare som förälder, man står sig ju slätt. Frida, nu har du räckt upp handen länge, så jag tänker att du ska få komma in och ställa din fråga. Ja, min fråga är varför socialen har, alltså, de har ju så himla stor makt. Och det är, jag vet inte vad jag ska säga, men jag tycker det är lite konstigt att socialtjänsten ser så himla mycket problem i ens riktiga familj när de är inblandade. Och sen om de flyttar den till ett annat hem, då kan det vara värre saker som händer där. Fast då ser inte socialtjänsten det som ett problem. Fast det händer mindre saker i ens riktiga familj. Nej. Och varför de liksom inte bryr sig. Ja, det är en jättebra fråga. Alltså, jag vet inte om jag... För jag tror ju någonstans att det är ingen som vill barn illa. Det är ingen som vill omhänderta ett barn. Det är ingen som vill göra en dålig utredning. Det är ingen som vill göra dåliga slutsatser. Så man vill ju väl. Men det är inte nog att liksom välviljan finns där. Men ibland så ser jag väl också kanske att det blir en... Det kan jag se, kan jag faktiskt se bland vissa åklagare. Jag kan se det från vissa andra myndighetspersoner att det på något sätt handlar om att vinna. För att man tror att man har rätt i och för sig. Men då blir det viktigt att få vinna och att man tror liksom att man... Jag vet inte, men jag tror ju inte att man vill illa, men jag tror att man kanske måste, man har ganska tydlig, vissa får ganska tidigt en uppfattning om hur saker och ting är. Och då har man det perspektivet och så hittar man då sånt som stöder den tesen. Snarare än kanske att fundera på, är det verkligen så här? Finns det något som talar emot att det är så här för att vara mera balanserat? Men det, ja. Anna, du ville ha en replik där. Varsågod. Har du, nu tror jag. Prova nu. Men så. Ja. Vad händer? Jag hade en fråga om folk bryr sig så himla mycket om barn och så. Varför, vad heter det, alltså det är som att de tror att vi är barn, är robotar, fast vi har ju liksom känslor. De kan inte flytta på oss hur som helst, för att det skapar liksom trauma för oss att bli flyttad hur som helst. Det är liksom minnen som alltid kommer sitta kvar, som man liksom aldrig blir av med. Vi liksom har känslor, fast det är som att våra känslor är inte värda någonting. Och att det är liksom, det är bara deras känslor som är värda någonting, fast inte barnets. Nej. Och jag undrar liksom varför det är så. Ja, det är jättebra, för jag kan inte svara på varför det är så. Jag tänker att man måste lyssna på barn och låta barn och ungdomar komma till tals, och så måste man ha
kunskap och erfarenhet att kunna dra slutsatser av vad barn säger och tänker för att det ska bli bra också, så att säga. För att det så ska man lyssna på barnen, så ska man inte sätta barn i en situation där de, beroende, alltså det allt beror ju på barns ålder och så där, men där man inte sätter barn i en situation där man måste ta ansvar mer än vad man borde få göra som barn. Det där är ju en balansgång. Jag hör att det låter lite oklart, men det är ju, man måste få komma till tals, men man ska inte som barn heller behöva ta ansvar i alla roller, utan man måste kunna få vara säker på att någon som är äldre och som har mer erfarenhet än ett barn också har tar ansvar och hittar en bra lösning. Men får jag fråga en sak, Jakob? Jag tänker med Fridas fråga här och Malin säger, vad kan ett barn göra som inte trivs där de bor? Då tänker jag att Malin menar att det är ett familjehem eller HVB och så vidare. Men då vill jag ändå rikta frågan, vi har närmat oss 19 här, men jag tänker att Jakob, jag vill fråga dig, har du möjlighet att stanna lite till eller känner du? Absolut, det går Ja, bra. Det går okej. bra. Okay. Nej, men då tänker jag att jag skulle vilja fråga, skulle man till exempel, om man nu efter att ha sett det här, kan man höra av sig till dig till exempel om man skulle vilja ha dig som ombud i ett LVU-ärende till exempel? Ja, nej, men det kan man göra. Jag och min kollega åtar oss uppdrag som offentliga biträden i LVU. Det kan ju handla om allt från början, när man blir ett omedelbart omhändertagande, då är det viktigt att vara snabb, så att man får välja, får använda sitt val. Vad man också bör känna till, som kanske inte alla känner till, märker jag, det är ju att man i ett ganska tidigt stadium hos socialtjänsten, när man börjar överväga kanske ett omhändertagande enligt LVU, att man redan då har rätt att få ett offentligt biträde Är det innan så? man har. Ja. Kan du säga det en gång till? Vad sa du? Att det var när? Alltså om det är så här att socialtjänsten, för att socialtjänsten, om vi pratar om LVU och SoL-placering, det handlar ju om att egentligen kan man ju få i princip samma insatser enligt socialtjänstlagen och enligt LVU. Man får väl inget SIS-placering kanske, men det är kanske inte så vanligt att det börjar där, på en frivillig placering. Men annars är det ju liksom familjehem kan du få frivilligt, familjebehandling kan du få frivilligt och du kan få HVB-hem frivilligt, så att säga. Så att när socialtjänsten börjar utreda det här och föreslå vad skulle ni tycka om familjehem eller vad skulle ni tycka om ett HVB eller så, då kan man då fråga som förälder då att är det någonting som ni överväger om jag skulle tacka nej till det här? Finns liksom LVU på kartan, eller hur man ska uttrycka sig? Och finns det då att det på något sätt är en sån, att man kommer till under en utredning där LVU är ett alternativ av flera, då kan man säga till sin socialsekreterare att jag vill att ni går in med en framställan och begäran till förvaltningsrätten om att förordna ett offentligt biträde för mig nu. Redan Okej. från början under handläggningen. Och det är ju ofta, jag tror att det är positivt, för dels så kan man ju kanske komma in i en situation, ju tidigare man kan komma in som ombud desto bättre. Dels för att jag tror att socialtjänsten ändå skärper upp handläggningen lite grann om det kommer ut in ett biträde, men också ibland liksom att man ändå kan, vad vet jag, men att man som förälder kanske, att det här är mitt biträde, han säger att det är bättre att göra så här. Och då får man liksom någon att bolla med som inte är socialtjänsten. Och att man faktiskt kanske kan komma fram till att man kan gå med på någon frivillig placering eller någonting. Alltså att man får någon annan att bolla med som Men är Jakob, bara ens jag egen. tänker på det jag hör ofta i de kontakterna som jag har med föräldrar som är drabbade utav, och det jag tyvärr har sett i många fall när jag får ta del utav underlag, alltså från, och även domar då från förvaltningsrätten eller LVU och så vidare, så är det ju så att det är skrämmande hur många gånger som jag hör när det gäller till exempel att man överklagar, eller så här, de har inte ens fått ett beslut kring en umgängesbegränsning, utan det är bara någonting som de har infört. Och jag har alltså föräldrar jag har kontakt med som det har tagit
flera år. Alltså de får inga beslut. Och då tänker jag, för att man ska kunna, ett, socialtjänsten, alla beslut de tar ska utgå ifrån lagen. Det ska finnas stöd i lag för det de gör. Det är liksom, jag brukar säga det, som socialsekreterare så borde man vara expert på juridik. För är man inte expert på juridik, i alla fall på det området, då tror inte jag ens att man förstår ibland att varje beslut du ska ta ska ha stöd i lag. Och då är det första många, och varför pratar jag om det här nu? Jo, för jag tänker, om en förälder då säger, jag skulle vilja att du gör en framställan om ett offentligt biträde för mig. Och de säger, nej, det får du inte. För det kan jag säga, det hör jag ofta, Jakob. Vad gör man då då? Ja, då skulle jag säga så här, då skulle jag vilja ha att du antecknar i min journal att jag har begärt att få ett offentligt biträde och att du har sagt att jag inte får det. Okej. Okay. Vet du vad? Men det är jobbigt det kanske att bli så där att vi kanske drabbar, får in den här i alla fall. Om du är förälder så där, och du ska ha all den här kunskapen, är det verkligen rimligt? Du är chock, du är trauma, och då ska du vara så här, yeah, nu kör vi det. Så här. Vem är det? Så jag är så förberedd. Nej. Men jag tänker att man ska få ett om man kan få ett biträde så fort som möjligt, och då kan man också ibland kan man komma in i ett skede där det inte har skurit sig riktigt, där det är ingen som har bestämt sig riktigt än heller, för att har man ett omedelbart omhändertagande eller finns det ett beslut om vård enligt LVU så kan det vara svårare att få det där upphävt. Än om man kan lyckas få en placering. Och det kan jag nog tycka som är... Det har jag sett exempel på. Det jag tycker att om man nu ska... Som ett gott exempel på... Jag har varit med om... Det är inte så vanligt just det här. Men jag tycker att det är klokt. Socialtjänster säger Eller om jag börjar i den andra änden för att förklara mer hur jag menar, så finns det en socialsekreterare som säger att antingen går du med på det här frivilligt eller så tar vi ett LVU. Mm. Och då säger föräldrarna att ja, men okej, då liksom, jag vill inte ha det där, så då går jag med på det. Och då kan man ju verkligen frågasätta om det där är en frivillig placering eller inte. För det är ju inte någon frivillighet, och det är inte alls säkert att det här skulle gå igenom och bli förliga grund för ett LVU heller. Det är ett förtäckt hot. Och då har jag varit med om socialsekreterare som också säger socialnämnder. Jag har faktiskt företrätt också socialnämnder i förvaltningsrätten. Så att jag har haft olika roller också. Men där man har sagt liksom att vi är tveksamma till om det här är ett giltigt samtycke. Och vi är inte helt säkra på om det här är tillräckliga skäl för ett omhändertagande. Men vi ansöker så får domstolen pröva det här. Alltså, en del socialnämnder, de ligger liksom lite grann... De får några avslag också i förvaltningsrätten. Och det gör ju också på något sätt också att man ibland kanske... det är så svårt därför att jag tycker i min yrkesroll... Jag gör ett sidospår, men ibland så tycker jag att man har omhändertagit barn alldeles för enkelt. Och ibland finns det också faktiskt fall som jag tycker att, men varför har man inte gjort någonting innan? Så det är liksom, det är både och. Och då tänker jag också att det är viktigt att man får en riktig prövning, att man inte får, för det är inget samtycke att säga att du har inget val, antingen så går du med det på det frivilligt eller så tar vi dem i tvång, barnen. Och att jag tror att man kan, jag hoppas att man kan motverka det lite grann över att få in biträden tidigare också. Nej, men Jakob, är det inte så också att om en förälder går med på en solplacering, som man ibland kan kalla det då, frivillig placering, då har man inte heller rätt till något offentligt biträde? Nej, då är det ju ingen, nej, precis. Och då kan det ju vara bättre på ett sätt om man nu tycker att man... För det är väl ofta det som jag tycker är så, det gör mig så, jag kan verkligen känna nu när vi pratar om det, så blir jag så oerhört berörd när jag hör av sig föräldrar som säger så här, snälla hjälp mig, de tog mina barn i veckan. Jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte vad jag ska vända mig. Precis som Angelica sa, då ska man ha koll på att man ska kräva liksom innan det skedde då. Vi vill att ni skickar in om att vi ska få, eller jag ska få ett offentligt biträde. Man är helt i chock, de kanske varit hemma med polis till och med. De kanske tog barnen i skolan.
Man har ingen aning och man är i chock. Och i det här då, att ha koll på allt det här, det är det som jag känner. Och det som vi började det här barnsnacket med, som du så fint, Jakob, adresserade. Och det som gjorde dig intresserad av juridiken och hela det här. Nämligen, eller det här eller vad heter det? Maktbalansen mellan staten och individen. Att det är ju, ursäkta jag säger det, men det är ju helt uppåt väggarna snett när det gäller allting som egentligen har med, nu jag är inte jurist ska jag säga, men som jag ser det så har man ju som förälder, eller för den delen om du är familjehem och har varit, haft ett barn från det är väldigt ung, kanske sedan det föddes, och helt plötsligt så ska du flytta hem från en dag till en annan. Du vet, det slår ju åt alla håll, men man är ju körd så att säga. Och nu skriver du till exempel Frida här som är en ungdom, hon säger: jag fick inte gå i skola på 2 månader och enligt lag ska barn börja skolan inom 2 veckor efter placering har skett. Så Frida, då har ju du varit väldigt frikostig med informationen till oss om att du verkar ju vara ett av de barnen som vi pratar om här som faktiskt har råkat illa ut. Och jag blir så otroligt ledsen. Och det är väl det, Jakob, som jag blev så glad över när vi såg dig att du hade skrivit en debattartikeln. Att du i alla fall vågar sätta ord på. Man kan ju aldrig gå in i enskilda fall och säga det här var rätt, det var fel. Men vi kan ju i alla fall se vad justitieombudsmannen skriver i sina beslut, i sina ämbetsrapporter från varje år. Vad IVO skriver, vad UNICEF, vad BRÅ, vad Socialstyrelsen, den senaste dödsfallsutredningarna från Socialstyrelsen stipulerar ju att det dog 26 barn förra året. För då föräldrar då, eller närstående dräpte barnet, dödade barnet. Och i det man ser som man riktar kritik mot från Socialstyrelsens sida, det är att i de allra flesta fallen så hade samtliga av de här personerna, antingen den som då mördade sitt barn eller barnet, haft kontakt med myndigheter. Och det kan vi ju då förstå vilka myndigheter vi pratar om här. Men också att, vet du vad det står mer, Jakob? Jo, det står det här, att man ser att socialtjänsten behöver börja använda, myndigheterna behöver börja använda och tillämpa befintlig lagstiftning. Och då vill jag göra liksom en liten övergång till det här med Tintin. Så fruktansvärt, den här lilla pojken. Och vad händer då? Jo, då börjar hela Sverige börja skrika. Då börjar alla prata om, nu har ett barn dött. Och nu ska vi ha en ny lag. Men om problemet är att befintlig lagstiftning kanske inte alltid ens följs eller används. Som var fallet i Lilla Hjärtat. När regeringens sakkunnige där, eller bokstavsutredare Charlotte Lönnheim, hade sin presskonferens och säger det att nej, det är ju så här att socialtjänsten, att de hade kunnat använda flyttförbudet. Men man gjorde inte det. Alltså, ja, och så handlar det. Och så hamnar fokus, vilket är riktigt, också på Lex Tintin och hur ser det här ut barnen. Och sen så ser jag den här diskussionen om det. Och sen ser jag också andra grupper som jag också pratar för, om föräldraralienation. Som kommer att säga, ja, men nu kommer ingen pappa att få träffa sitt barn. För nu är domstolen så rädda efter Lex Tintin. Så är det bara någon som har sagt att jag lyft handen någon gång, så kommer det barnet aldrig få träffa den andra föräldern. Och det är bara lösa anklagelser, det finns ingen grund för det. Mm. Så kommer alltid tillbaka till att det är så oerhört svåra frågor som domstol och socialtjänst möts, och som vi som advokater, som egentligen inte, vi kan ju ha ett engagemang eller personlig erfarenhet eller vad vet jag, men i vår utbildning inte ha särskilt mycket, inga universitetspoäng överhuvudtaget i att man måste, ja, man kan prata om man måste utbilda sig, men man måste också ha ett förhållningssätt där man är ödmjuk. Mm. Jag tycker inte heller om att bli anmäld till advokatsamfundet eller någon tycker att jag har gjort fel och liksom tycker varför jag har gjort det här, varför var det inte så här och du är världens sämsta advokat, varför har du inte tänkt på det här? Och då kan man ju också liksom reagera och försöka ursäkta sig eller hitta förklaringar till varför jag hade rätt i alla fall eller så att det är svårt och sådär. Men jag tror att man måste ändå lyckas och också i miljö hos en arbetsgivare på någon kammare eller hos en socialtjänst också liksom, ska jag säga, uppmuntra att göra fel, men ha en insikt om att ibland gör vi fel och då måste vi kunna backa.
Men där är det ju också nästa sak. Jag tänker på, det är ju mycket nu diskussioner kring, med tanke på det som vi började prata om idag, unga lagöverträdare, och att tunga kriminella, de hotas, både polis och socialtjänst och så vidare. Det här med blåljuslag och att kanske socialtjänsten ska, ja men det ska helt enkelt, man ska skydda dem och så vidare. Ja, det säger jag verkligen ingenting om. Men å andra sidan så är det faktiskt förskräckligt att brottet tjänstefel, ungefär det här som du sa nu, att om vi gör fel, då måste vi ju vidta bättring. Och det kan ju faktiskt vara så att om man med uppsåt faktiskt tar ett barn på, ja vad ska vi säga, på icke saklig grund då, om jag ska vara snäll, då är ju det ett sånt enormt ingrepp. Jag har föräldrar som jag känner här som faktiskt blev av med sitt barn och fick tillbaka barnet efter till exempel 6 år. Och har ju förlorat hela barnets uppväxt. Och sen visar det sig att det är falsarier, det som man ser i det här. Men när man då som förälder eller någon annan gör en polisanmälan om tjänstefel, så enligt Brå för 2020 så är uppklaringsgraden 0,0017%. Så att det är som Thomas Bull säger i Högsta förvaltningsdomstolen. Han säger så här, i Sverige är det i princip avkriminaliserat att när det gäller tjänstefel. Så även där har vi en snedfördelning eller makten. Thomas Bull är min lärare på universitetet i Det. Uppsala. Jag tänker att jag ska inte, jag vet inte om man ska avrunda, men Ja. jag tänker så här, det fanns en, jag är inte så himla blödig, men jag gråter ibland och sånt som berör mig. Och det här, det fanns en serie för ett antal år sedan. Jag satt på ett hotellrum och jag satt och tårarna rann. Det var, vad heter Klass 9A eller sånt. Det var en Ja. dokumentär där man har en skola i ett problemområde i Malmö, tror jag, där man tar över en klass, ett antal lärare. Och det är klart att, det är klart att jag förstår att hittar man de bästa lärarna, de bästa kirurgerna, så blir operationen bättre liksom, och så där också. Men jag tyckte att det där var en vacker serie, för att där såg jag den där ömheten, kärleken, engagemanget och ödmjukheten. Och där såg jag också, för att de som inte har sett den här serien, jag vet inte om det finns på liksom en öppen kanal eller så där, att där lyckades man ju få, det var alla barn, eller de allra flesta i den här klassen i alla fall, och få godkända betyg och liksom lyfta dem. Det visade liksom att det är aldrig för sent och att det handlar om en inställning och förväntan. Och jag tror att det var, nu blir det kanske slutord här, att i den serien som en lärare sa att, eller så var det kanske inte var det, men det var en annan lärare som sa i alla fall, att när jag tar emot en ny klass, när jag tar emot nya elever i en klass, så har, det här var för några år sedan när betygssystemet var annorlunda, det som jag var van vid, det som jag hade. När jag tar emot barn i min nya klass, då har alla barn MVG. Min Ja, vad utgångspunkt fint. när alla börjar, då har alla elever MVG i min klass. Sen är det inte alla som går ut med MVG i slutbetyg, va? Men det där är, jag ser alla alla har det högsta betyget när man börjar. Sen får jag ompröva det där, men det är det som är min utgångspunkt. Det är det som är förväntan, eller liksom ändå utgångspunkten. Och det är det som jag skulle vilja, att man hade samma utgångspunkt i domstol eller i LVU eller i tingsrätten, bara som ett tankeexperiment. Titta, här är en oskyldig människa. Oskyldig till dess att motsatsen har bevisats. Det här är en oskyldig påse. Nu ska vi se om vi har fel. Det här är ett barn som behöver vår hjälp och stöd, som utgångspunkt. För att jag tror att våra utgångspunkter är viktiga för hur resultatet blir och hur vi ser saker och ting. Ja, och där hoppas jag vill För verkligen. att välja våra perspektiv. Jo, Jag och jag. tänker bara, jag går en utbildning här så här, och då har de klientperspektiv. Och då berättar de, för då är det de här som har varit drogmissbrukare, har det här fontänhuset. Och då har den här Helsingborgs, som det är Helsingborgs socialtjänst, de har, när
jag ska anställa så måste det alltid finnas någon därifrån som också ska vara med och hjälpa till och leta ut vilka som ska få nya tjänster inom socialtjänsten. Ja. Och då hade de så här, berättade hon att då skulle de upp på andra våningen för att hämta kaffe och sen gå till tredje våningen för att ta det här mötet för rekryteringen då. Och så studerade de hur de tog sig, var de social med de här människorna överhuvudtaget eller inte? Och hur interagerar de med det här? Eller bara gick och tog kaffe och gick upp på mötet och sket fullständigt i dem de ska jobba med. Det där handlar Och ju det om tycker jag. faktiskt, ja, nej men det är jättebra. Och jag tänker, vet du, det handlar ju om bemötande. Och det var ju faktiskt någonting som Margareta Winberg i den här utredningen Framtidens socialtjänst, där pratar ju hon om att bemötande, vikten av bemötande. Och det är ju det som du också pratar om, Jakob. Och jag tänker att det får, tiden går och vi ska börja avrunda. Men tack, Angelica. Men jag tänker på det som jag känner, vi vill verkligen 100% det här med att brottet människohandel ska även inbegripa rekrytering av barn till kriminalitet. Det tänker jag är så himla viktigt, någon form av slutord. Vi pratade om mycket annat runt omkring och vi kom in på många intressanta frågor, och tiden är alltid knapp. Jag har skrivit min e-postadress här i chatten och vill ni Ja, ha har du gjort kontakt med det? mig så går Ja. det bra att mejla mig. Ja, och precis, och din e-postadressen har du skrivit, men det är, annars är det jakoblindgren.se och hashtag advokatlindgren. Ja, precis. Jag tror att av någon anledning tror man behöver skriva in Ja, okej. Ja, www.jakoblindgren.se också, eller Jakob med K. Men och sen, annars är det ju hashtaggen då, så att säga. Just Jag det. skriver i chatten här. Just, ja men vad schysst. Och du finns ju på Instagram. Och nu skriver Hanna där att hon kommer mejla till dig direkt. Hon sitter i en sån situation, så det förstår jag, Hanna. Det är väl jättebra om du mejlar Jakob. Och jag Sen. beklagar att jag inte har kunnat svara på alla frågorna i chatten här. Nej, men Men ja. jag tror att vi har nog fått med de allra flesta faktiskt. Jag har haft lite koll här. Det var någonting vad man kan vända sig om man, om man liksom behöver hjälp. Och då ska jag väl ändå säga det, som barn är det ju IVOs ungdomslinje. Sen är det ju polisanmälan, men annars vända sig till Jakob till exempel, eller en advokat för att få hjälp, tänker jag. Det är de vägarna. Vad säger du, Jakob? Ja, och också att ja, nej, men finns det en placering och så här, så kan man ju, då kan man ju få vid omprövning då. Man måste ju på något sätt, måste ju hända någonting som gör att man har rätt till ett offentligt biträde, att man då väljer någon som man också då känner förtroende för, som vet vad det handlar om. Jag ska säga ställa krav, det är inte så lätt. Det är inte behöva ställa krav på sin advokat. Man ska väl kunna få en bra tjänst i alla fall, men att man är tydlig med vad det man vill och att be om hjälp och säga att det här vill jag behöver hjälp med det här. Nej, men jag tänker att det är en jättebra avslutning och jag känner hopp efter att ha hört dig, för jag känner att du pratar ju både om, ja men du pratar om det juridiska, men du pratar mycket om, jag tänker för mig handlar det här om hur vi ser på våra medmänniska och framförallt hur vi ser på våra barn. Och det är någonting som, det gör mig verkligen varm, och det känns hoppfullt att du, Jakob, finns och att du jobbar med det du gör. Det känns fantastiskt, och det är ett privilegium att du ville ta din tid också och vara med här. Innan jag tänker att vi ska avsluta, jag blev ju lite stressad ska jag säga i början, för jag trodde att jag skulle försvinna för min internetuppkoppling var så himla dålig. Och då gjorde jag dig till host, Jakob, men för att jag ska kunna spara det här, då skulle jag behöva be dig om att göra mig till host igen. Vet du vad man gör det? Du går in på de där prickarna till höger i min bildruta högst upp till höger. Och där kommer det upp make host, tror jag det kommer. Ser Jag hamnar i inspelningen här, min totala inkompetens när det gäller teknik. Vad sa du? Det är blå och sen är det Om en. du går till min ruta med kursen och pekar, då kommer det upp tre stycken prickar uppe i högra hörnet. Om du går med kursen upp till liksom själva bildrutan. Just det, tre prickar, ja. Ja, och där Make vänsterklicka host. och så make host. Sorry.
Change host, make Susanne the meeting host. Change host. Yes, hoppas please. Att det går bra här. Då ska vi se. Har du klickat där nu? Ja, jag tror det. Ja, vi ska se nu. Nu ska vi se, nu Malin klappar här. Ja, nej, för då tänker jag att med de orden, tack Jakob för att du var host för den här kvällen. Vad vi kommer göra för er information, det är att vi kommer lägga upp det här. Det tar lite tid att tanka ner och sen tanka upp på YouTube. Jag kommer lägga ut det i våra Facebookgrupper med länkar till YouTube. Vi kommer skicka det här till socialutskott och justitieutskott. Socialutskottet och justitieutskottet. Jag kommer också på YouTube lägga in kontaktuppgifter till dig, Jakob, och din hemsidaadress och så. Så med de orden, tusen och innerligt tack, Jakob, och tusen tack för er som var med, Malin, Hanna, Angelica och Frida, som hon försvann här iväg, men ändå. Tack snälla, och med de orden så får vi önska en trevlig fortsatt kväll, och så på kanske återseende och återhörande. Tack, tack så mycket, Jakob. För kväll. Tack, Jakob. Tack. Hej så länge. Hej. Hej. Hej.